Okej, då vill jag bara fråga om samlingen i bordet. Överens om de ändringar som vi har gjort med huvudavtalet, personalen i ordet. Jag vill att det som jag talade om så att detta kontrakt är en del av en fiktiv eller en scensättning av som ligger i huvudställningen. Ja, space. Kan vi vara överens om den ändringen? Det tillägget? Ja, då gör vi det. Och du skriver överst på avtalet att detta avtal har ingåtts som en iscensättning och en del av utställningen Space and Design. Och i och med det så skulle jag vilja ha personalen igen, men håller kopplingen och kan fortsätta om parterna så önskar in i verkligheten. Nej, det fortsätter. In i verkligheten. Inte riktigt om det är en önskar. Något annat? Tror ni har det? Men det skulle jag bara vilja kalla till en timeout för alla. Vänder till era grupper och besluta inom oss om vi känner redan ingår här. Frågan då var om ni är beredda att skriva under. Det här så säger föreningen ja. Och styrelsen säger ja. Och nu när den här, vi förutspådde ju en historisk händelse och nu har denna händelse snart fullgjorts genom ett antal påskrifter på det här jämlikhetsavtalet. Tack så mycket. Vi får skaka hand. Jag tycker att vi kan sluta med att alla som vill äta tårta. Ja! Alla som tycker att det har varit en inspirerande dag. Ja!